Nu ska vi fortsätta och vi ska ta några exempel i er bok. 1337 står här att vi kan prova. 1337 kan vi prova där. Då säger den, beräkna oss vara i enklaste form. Vi har 7 tolftedelar. Sen vi har 3 tolftedelar. Subtraherar det. När det är samma nämnare, vi skriver våra nämnare också i svaret och sen räknar vi täljarna. Så har vi 4. Sen kan vi förenkla 4 med 4 och 12 med 4 så får vi 1/3. Därför vi måste skriva i enklaste form. Och sen vi har 1338 där. Ja, skulle 9/4 skriva i blandad form. Kan vi göra är att vi dividerar 9 med 4, då blir det 2 stycken och den som är kvar är 1. Och sen skriv nämnaren så blir det 2 och 1/4. Skulle skriva bitar i blockform så vi har 3 och 1/2. Det betyder att du har 1, 2, 3, 4 egentligen, men du har bara 1/2 då. 3 stycken 1/2. Och så räknar vi den. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 halvor då. Men hur gör jag utan att rita? Då kan man göra så här. Man kan multiplicera den. 2 multiplicerar med 3 är 6. Och sen adderar du med den täljaren som du har. Så 2 multiplicerar med 3 är 6, eller med 7, med 1 är 7. Och sen behåller vi att skriva av nämnaren. Och sen 1339 har ni där också. Vi skulle beräkna 4 multiplicerar med 2 niondelar. När det är heltal så kan vi sätta in ettan som är nämnare. Och sen multiplicerar vi täljare för sig, det är 8, och nämnare för sig, niondelar. B, vi skulle räkna 3/4 av 6000. Det finns två olika sätt, kanske jag kan skriva på det här sättet där. Det finns olika sätt att räkna den, antingen några av er så räknar så här, 6000 dividerar med 4, så får man 5, 1 och sen 2 där. Så är det 5. Vi har 20 dividerat med 4 är 5. Och sen 1500. Och det här är kronor. 1500 och sen 1500 kronor. Så 1500 multiplicerar med 3. Därför är det 3 där. Den som vi har tagit är bara 1/4 om man säger så. Så har vi 4500. Några gör det. Andra gör det på det här sättet. 6000 multiplicerar med 3/4. Och så gör de 18000. Därför det finns osynlig ett där. 18000 dividerat med 4 och sen dividerar de där. Så har vi 18, det är 4 och sen det är 2 där, 2 kvar, så har vi 5 och sen vi har 2 nollor. Så 4500 kronor också. Så ja, det finns olika sätt att göra som sagt. Det får ni bestämma vad du tycker. Du får bestämma vad du tycker som är enklaste för dig att räkna. Och som sagt, jag ska räkna alla uppgifter i boken. Och jag hoppas att du klarar dig de enklaste. Och sen om det är jobbiga, det kan du titta på mina lösningsförslag. Lycka till!